Ja, lilla Anna. Om du fick önska dig vad som helst i hela världen, vad skulle du önska dig då? En docka. Ja, jag menar liksom någonting större. En cykel. Nej, inte någon leksak. En video. Nej, alltså inga saker liksom, utan någonting som är jätteviktigt, som alla människor på jorden vill ha. Mat. Nej, mat, alltså nej, någonting som är viktigt, som man demonstrerar för, som Amerika och Ryssland ska prata om. Vad är det? Pengar. Pengar och pengar. Vad fan är det enda du tänker på? Dockor och cyklar och pengar och mat och sånt. Skit alltså. Vad fan? Tänk om du kom hem med en massa soldater och sköt din mamma och din pappa. Skulle det vara roligt? Tycker du det skulle vara kul, va? Nej. Nej? Men vad är det då? Vad är det då? Krig. Ja, men vad fan är du dum i huvudet? Det är ju inte det du ska vara. Vad är det då man inte vill ha? Vad är det man ska ha då? Fred. Ja, det är precis. Ja, och det är alltså det som svenska barn vill ha mest av allt. Fred på jorden.